Klassifikation av partiella differentialekvation. Fuxiska ODR har bara reguljära singulära punkter, men det täcker nästan allt vi tar upp här. Allting där passar hyperiometriska hinken, det räcker för mycket av de ODR vi är intresserade av. Men för partiella differentialekvationer så finns det hur mycket som helst. Det finns 100 stycken på en Wikipedia-lista, bara de som har namn som har råkat hamna på den listan. Så vad ska vi göra när vi får se en allmän andra ordning som vi kan begränsa till? Linjär partiell differentialekvation. Den får ha några termer som är första derivater och oderiverade termer. Vi fokuserar på andra derivatan. En ODE har en singulär punkt då koefficienten framför andra derivatan är 0. Så hur kan vi implementera något liknande här om de här koefficienterna A, B och C beror på x och y? I det här fallet har jag tagit två variabler x och y. Då har vi alltså tre koefficienter A, B och C. Förut hade vi bara en och sa att när den är 0 så händer något speciellt. En ledtråd är att det här ser lite grann ut som om vi hade låtsats att derivaterna bara var själva värdet på variabeln. Och det här ser ut som ett kvadratiskt polynom. Centrerat här betyder att om x och y är 0 så är det här 0. Då kan vi skriva det här som en 2-vektor gånger 2 gånger 2-matris gånger 2-vektor. Nu kanske det här borde kännas lite bekant. Om vi transformerar det här med en transformationsmatris O. Om vi ska Peter kallas det här speciella ortogonala gruppen av 2 gånger 2-matriser. Matrisen uppfyller ortogonal gånger ortogonal transponat lika med 1. Det betyder att det är en rotation i planet. A är symmetrisk, så vi kan diagonalisera det. När vi verkar med O på X så får vi ett O där och ett O där. Har vi den här symmetriska A här i mitten så kan vi använda det här O:et för att diagonalisera varje symmetrisk matris. Då får vi en diagonal matris här i mitten. Det här är grundläggande linjär algebra. Och där är det väldigt viktigt vad diskriminanten är. Om man ska peta är det som står här genom minus 4. Så något speciellt händer när det här uttrycket är 0. När den här determinanten av den här matrisen är 0 så händer det något speciellt. Då går jag ända tillbaka till de gamla grekerna som pratar om kegelsnitt. Så kegel kommer från tyska kegel som på tyska bara betyder kon. Så en kon som vi skär med ett plan kan antingen en hyperbel, en parabel eller en ellips. Standardformen för de här är att vi inte har någon xy för den försvinner efter rotationen. Så vi bara har de här rena kvadratiska termerna. Då är det här en hyperbel, det här är en parabel och det här är en ellips. Vi skulle kunna fuska till det med ett imaginärt variabelbyte. Och byta y här till exempel y kvadrat till någonting positivt genom att gångra med i som är roten med minus 1. Vi skulle kunna göra det, men en ellips är inte en hyperbel. Så ytterst måste vi komma tillbaka till det här. Vad var det egentligen vi hade till att börja med? Så det vi kan lära oss från det här som vi kanske kan nu kan använda till PDR är börja med att gå till standardform för din klass. Vi kan alltid bli av med x gånger y så fixas att du är av med det. En reell rotation kan inte byta klass, det kan inte byta hyperbel till ellips. Men en imaginär transformation eller komplex i allmänhet kan det. Och parabeln är precis mitt emellan. Så den här lärdomen kan vi använda för PDR. En annan sak som man kan använda om du kan någon speciell relativitetsteori. Så vet du alltså en boost är någonting när man rör sig med konstant hastighet av ett koordinatsystem relativt ett annat. Rumtidsintervallet ds kvadrat är lika med minus t kvadrat plus dx kvadratet. T är tid och x är rum är invariant. Jämfört med rotation, längden på en vektor är invariant. Med andra ord som jag förklarar i en annan video, den här punkten på tidsaxeln CT under en boost avbildas till en punkt på en axel CT-streck som är för en annan observatör som rör sig med konstant hastighet relativt den här observatören. Den här kurvan som avbildar de två är en så kallad invariant hyperbel. Det här implementerar kausalitet i speciell relativitetsteori. Oavsett hur fort man får så kommer den här axeln aldrig röra sig förbi ljuset som är 45 grader här. Rotationsgruppen är SO2 i planet, SO3 i tre dimensioner, det vill säga ortogonala matriser med determinant 1, 3 gånger 3. För Lorentzgruppen har man det väldigt analogt vad som händer i fyra dimensioner i rumtiden jämfört med i tre dimensioner. Liksom tidigare kan vi gå med ett imaginärt variabelbyte från den till den. Men man brukar inte rekommendera att göra det, för att då missar man den här fysikaliska betydelsen av tid. I den här bilden med bara rum så ser vi ingenting om att ingenting kan röra sig snabbare än ljusets hastighet. Så beroende på vad du är intresserad av så kan det vara en bra idé eller inte att göra en sån här transformation. Lärdomen är, det går inte att boosta lorentzisk till Riemannsk signatur, det vill säga minustecknet framför dt kvadrat till plustecknet framför y kvadrat. Det går inte att boosta ett rumsintervall till tidsintervall. Och så försöker vi klassificera. Så vi betraktar bara de här andra ordningens derivater till att börja med. Vi börjar med en rotation. Det är lite enklare om vi också tillåter en skalning. Så det är inte en ren rotation för då ska vi också behöva ha någonting här framför x-erna. Så vi gör den här variabeltransformationen från x och y till xi och eta. Då får vi den här ekvationen som nu ser mer komplicerad ut. Så varför ska vi göra så?
Jo, om vi kräver att det här är noll, då får du den här ekvationen att lösa, en andregradare. Den kan vi lösa ganska snabbt. Och vi ser att här är också något speciellt som händer när diskriminanten b1 kvadrat minus 4ac är noll. Då får vi en dubbelrot. Vi gör samma här. Då får vi bort de här två termerna. Nu har vi bara den här ekvationen kvar. Så nu ser alla pd av den här formen. För alla a, b och c som vi antog här implicit var konstanta, så fick vi det här. Så b kvadrat mer än 4ac får vi reella rötter här borta. B kvadrat mindre än 4ac får vi inga reella rötter. Det vill säga, det är för den här typen av differentialekvationer så den här variabelbytet vi gjorde verkligen direkt funkar för reella variabler. Nu ger det här oss tre klasser. Vågekvationen är en hyperbolisk ekvation. Värmeekvationen, eller dess komplexa variant, Schrödingerekvationen, är en parabolisk ekvation. Och Laplace-ekvationen, som jag redan har funderat på, är en elliptisk ekvation. Så eftersom vi inte räknade andra derivator så räknas inte den här termen i värmeekvationen, utan bara det här minustecknet spelar roll för klassifikationen. Medan här räknar vi rumsderivaterna. Så här är rumsderivaterna, differentialoperatorn är elliptisk. Mer explicit, här är vågekvationen. Med de här värdena får vi som väntat det där. Här är värmeekvationen. Med de här värdena får vi noll för diskriminanten. Och för Laplace så ser vi att vi använder nu y istället för t. Och så får vi att det här är mindre än noll. Så testa att du är med på det här och se att det här är en klassifikation av alla PDR på den här formen i de här tre grupperna. Notera att det är bara högsta ordningen som räknas. Notera också att i samma klass betyder inte att det är samma ekvation. Till exempel Laplace är inte samma ekvation som Poisson. Men vissa egenskaper är liknande. Studera de tre standardexemplen och se vad som är typiskt. Jag slängde in i mitten av den där diskussionen att koefficienterna var konstanta. Är de inte konstanta så kan ekvationen byta klass när någonting händer med koefficienterna. Och sen i någon region av din differentialekvation kanske byter. Men det räknar vi som ett svårt fall om det händer. Så låt oss ta några snabba nedslag. Fluiddynamik. Navier-Stokes-ekvationen beskriver ett hastighetsfält. Det finns massor med tillämpningar av det här. Så vi ser att det här är en icke-linjär partiell differentialekvation. Här har vi en viskositet. Vi har en så kallad konvektionsderivata. Så till och med säga vad de här är för att kunna ha någon chans att lösa det här för hastighetsfältet U. Sätter vi viskositeten till 0 så får vi Eulers-ekvationer. De är fortfarande väldigt svåra att lösa. Sätter vi homogent istället så har vi kvar viskositet och får vi Burgers ekvation som har intressanta chockvågslösningar. Hopps variabelmetastation visar att det här är egentligen en annan variant av värmeledningsekvationen. Så med olika trick så kan man koppla ihop de här ekvationerna. Den allra enklaste varianten av Navier-Stokes är utan rotation och inkompressibel. Då får man potentialteori, det som Feynman kallar flödet av torrt vatten. För det här är ganska orealistiskt, men en bra början att jobba med. Så låt oss prova lite. Tänk dig flöde av vatten eller en annan fluid runt en cylinder som är i vägen, det är ett hinder. Ingen rotation, inkompressibelt, då får vi som sagt en hastighetspotential. Och vad betyder det? Jo, det betyder bara att hastigheten i två dimensioner i planet vinkelrätt mot den här axeln. Så är det här hastighetsfältet, det vill säga en liten fluidpartikel rör sig med den här hastighetsvektorn. Men då vi vill hitta lösningen till skalära potentialen phi, som en funktion av x och y, där de är transversa till den här axeln. Så det är ganska likt problemet vi hade med Laplace-ekvationen i elektrostatik, när vi hade en sfärisk ledare i ett homogent elektriskt fält. Men det här är 2D-problem, det är inte riktigt samma sak. Det blir lite annan asymptotiskt uppförande. Så nu gör man ett trick, man komplexifierar potentialen. Man tar det här phi och säger att vi också en imaginär del, kallar det omega. Den uppfyller då en komplex version av Laplace-ekvationen. Och det här går lätt att lösa. Den komplexa derivatan dz och dess komplexkonjugat, bägge 0. Då är lösningen att en funktion bara av z plus en annan funktion bara av z-konjugat. Så det här är standard i komplexanalys. Och nu använder vi det här i vårt exempel. Så utan cylinder så har vi bara räta flödeslinjer. Men nu har vi en konform avbildning. Och tricket här är att eftersom lösningen till Laplace-ekvation var för en funktion som bara beror på z till exempel. Den så kallade holomorf-funktionen som uppfyller Cauchy-Riemann-ekvationen i komplexanalys. Då kan vi ta vilken holomorf-transformation som helst. Alltså en som inte beror på w-konjugat. Så vi säger att W är lika med den här kombinationen av Z. Så har vi en ny lösning till Laplace-ekvationen i två dimensioner. Och då får vi psi här. Och Macquarie förklarar hur man ska tolka det här. De här linjerna är alltid vinkelrätta mot de här linjerna. I är som en 90-graders rotation. Så då får vi den här lösningen. Och den ser ut precis som vi är van vid från elektrostatikproblemet. Nu kan vi göra någonting ännu mer spännande. Vi kan göra en annan konform avbildning. Och göra något som ser ut som en flygplansvinge. Så vi kan avbilda det här på olika sätt och därmed göra fluiddynamik. Så det här är en bra gratis
samling föreläsningsanteckningar om fluiddynamik. Vi kommer inte alls gå igenom detaljer här. Men låt mig ta 10 exempel här. Jag har anteckningar om alla de här exemplen, men jag tänker bara ta några snabba nedslag. Turbulens är ett väldigt svårt problem i matematik och fysik. Kolmogorov hade en teori för 1941 som populärt kallas K41. Och Mandelbrot har en del att säga om här. Så vad är svårigheten med turbulens? Jo, vi såg tidigare att fint laminärt flöde runt en sån här vinge ganska enkelt. Men en riktig vinge bildar turbulenta virvlar här. Det är de här virvlarna som skapar problem. Varför skapar de problem? Jo, för om man försöker en datorsimulering av det här så kan virvlarna bli så små att det är svårt att upplösa dem. Då kan man tycka att det spelar så stor roll. Och Mandelbrot, en matematiker som diskuterade något som visar att det kan vara väldigt komplicerat, som det här. Så det där var en Mandelbrot-mängd som han zoomade in på. Det här visar att en sån här virvel skulle kunna vara som en Mandelbrot-mängd. Den har struktur på väldigt, väldigt små skalor. Det kallas självsimilaritet. En expert på det är Claes Uggla. I astrofysik är sånt här också väldigt relevant. En sån här instabilitet hos en fluid kan vara relevant till exempel i bildandet av en det vi kallar nebulosa, som krabbnebulosan. Där man ser Rayleigh-Taylor-fingrarna som det ibland kallas. Hemodynamik är studiet av blod. Den här boken är väldigt läsbar. Wormsley 1955 upptäckte att man kunde lösa Navier-Stokes. Blod pumpas runt i de flesta däggdjur. Och en exempelsimulering av det är av den här videon. En annan frågeställning är klimatmodeller. Så det här är väder. Ni har säkert sett en sån här karta förut. Och en intressant fråga är, kan vi förutsäga vädret för hela jorden? Det är ju klimatet per definition. Det är ett väldigt komplext system och folk försöker göra sådana modeller med hjälp av Navier-Stokes-ekvationerna. Och från det då förutsäga vädret långt, långt i framtiden, vilket förstås är väldigt, väldigt svårt. En annan intressant fråga för astrofysik om väder är, hur är vädret på planeter långt bort? Så den här planeten som upptäcktes ganska nyss är förstås en konstnär som har ritat hur det skulle kunna se ut. Ingen vet riktigt hur klimatet är på den här planeten, men vi kanske kommer att veta det av data i nära framtid, och då är det intressant att försöka förutsäga det. Se om vi verkligen förstår våra klimatmodeller och kan testa dem på okända system. De flesta ekvationer vi pratar om hittills var om fält. Men det finns också PDR för partiklar. Till exempel Boltzmann-ekvationen beskriver kinetisk gasteori, som vi pratar om på termodynamiken. Gaspartiklar som studsar omkring till exempel i luft. Är de laddade så beskrivs de av Vlasov-ekvationen, som är en generalisering av Boltzmann-ekvationen. Och en expert på det är Niklas Bernhoff. Det här är jättesvårt. Om man till exempel bygger en plasma-tokamak, som heter, som de gör i ITER. Ett experimentellt termonukleärt fusionskraftverk håller på att byggas i Frankrike. På den här videon så ser de med en extremt snabb kamera tar de kort på hur de laddade partiklarna rör sig i en sån här tokamak och försöker förstå turbulens i det här. Det finns folk på Chalmers som studerar det, och det här är ett väldigt aktivt forskningsområde med förstås enorma tillämpningar. Om man kan få fusionsenergi att fungera så vore det någonting absolut fantastiskt. Så ett annat område är matematisk finans. Det kan verka inte ha så mycket med fysik, men många fysiker ger sig in på det här och kopplar till exempel till fasövergångar. Black-Scholes-ekvationen som används i matematisk finans är en variabel transformation av värmeledningsekvationen. Så kolla gärna upp den här boken om du är intresserad av det. I KondMatt, alltså kondenserade materiens teori, pratar man om transportteori. Där löser man halvledarekvationerna. Det här är från Sebastian Ekhagens examensarbete om solcellsmodellering i MAPLE. De här är i en dimension, i allmänna fallet är de i två eller tre dimensioner. Några partiella differentialekvationer i fundamental fysik, till exempel Klein-Gordon-ekvationen. Oskar Klein var ju en svensk teoretisk fysiker. Där här är boxoperatorn, som är vågekvationsoperatorn. Man lägger till en massterm här som diskuteras mer på den här sajten. Till exempel Higgs-partikeln, som jag beskriver i videon om partikelfysik, beskrivs av den här Klein-Gordon-ekvationen. Det finns en sån här version av den. Istället för en odefinierad term f så har vi en icke-linjär term sin f. Så istället för Klein-Gordon så heter den förstås Sine-Gordon. Den är med i en massa intressanta dualiteter i teoretisk fysik som beskrivs väl i den här artikeln. I partikelfysik, en annan PD är Callan-Simonson-ekvationen, som beskriver till exempel den starka kopplingskonstantens energiberoende, som man lär sig om i den här boken. I sträng 3 har man något som kallas för Debran, som beskrivs som en ekvation för icke-linjär elektrodynamik. Men om man inte kan hitta exakta lösningar då, den röda kurvan, hur ska man veta om man konvergerar eller inte har något numeriskt allvarligt fel? Av de svåraste problemen är nästan hopplösa. Men jobbar man mycket kan man få resultat. Ett exempel är kollision av svarta hål. Det här är Frans Pretorius lösning av kollision av svarta hål-problemet. Man räknar ut hur mycket gravitationsvågor som kommer ut från en svart hål-kollision genom att lösa de här ekvationerna numeriskt. Einsteins ekvationer i en viss formulering.
Och här är påståendet om detektion av gravitationsvågor från LIGO-detektorn. Den heldragna kurvan är det som Frans med flera räknar ut. Och det här som hackar ovanför är data. När vi Stokes, fluiddynamiken under lång tid är väldigt svårt att lösa. Man får $1,000,000 om man klarar att bevisa hur det funkar. Men som vi sagt, det är väldigt, väldigt tillämpligt. Många saker som man kanske inte har tänkt på. Föroreningar, blodflöde, datorgrafik kanske inte hade tänkt på. Och det var det jag menade i introduktionsvideon. Jag menar att tillämpningarna av matematisk fysik i allmänhet och fluiddynamik i synnerhet är outtömliga.